inte bara blad utan också på plattan. Eller hur? Vilken låt det? Han har annat hörsel. Han höll på att få torrsprickor. Han har inte tid. Alltså, vi är halvvägs igenom för er nytillkomna lyssnare ser det här, alltså Nashville Skyline och Dylans platta som fyller 50 år i år. Vi kör alla låtarna i rätt ordning, vi har till och med vänt på den nu. Så här. Och för er som då undrar, vad ska vi göra sen? Ja, vi fortsätter att spela lite fler Dylan-låtar och banjo-räkar på slutet så där. Så att vi vänder den en gång till. Vi kör kanten. Thank you.